Hej! Nu skulle jag vilja prata lite grann om densitet som är ett mått på hur väl packad eller hur tät materien är. Känn igen det som ett lånord från bland annat engelskan då, densitet, dense, täthet. Och vi definierar det där som förhållandet densitet. Som förhållandet mellan massa och volym. Vi betecknar det med den grekiska bokstaven rho och den beskrivs då som massa per volym. Och enheten för det här blir då kilogram, för det är massan, per kubikmeter. Det är så vi beskriver det där. Och går vi på ett ämne som vi mycket väl känner till allihop, nämligen vatten, så har den densitet som är ungefär 1000 kilo per kubikmeter. Jag tänker att vi skulle leka lite grann med enheterna och omvandla det här till lite olika saker. Bland annat först till kilo per kubikdecimeter. Och då gör vi om det på det här sättet. Ja, enheten i täljaren är ju kilo så det funkar kanon. 1000. Dividerat på hur många kubikdecimeter går det på en kubikmeter. Ja, vi tänker oss en kub. Den enklaste som har volymen är en kubikmeter, så är den 1 meter gånger 1 meter gånger 1 meter, och på varje meter så går det då 10 decimeter, så det blir 10 gånger 10 gånger 10 kilogram per kubikmeter. Kubikdecimeter. Och vi ser att här blir det 1000 dividerat på 1000, så det där är helt ekvivalent med 1 kilo per kubikdecimeter. Det vill säga ungefär 1 kilo per liter som ett annat volymsmått som betyder kubikdecimeter. Vi tar ett steg till att beskriva det som gram per kubikcentimeter. Och då utgår vi från grunderna, 1000 kilo per kubikmeter. Och så att på 1000 kilo så går det ju 1 miljon gram. 1000 kilo, och varje kilo innehåller 1000 gram. Och vi tänker oss den här kuben igen som har sidan 1 gånger 1 gånger 1 meter. Gör om varje längdmått till 100 cm, så blir det 100 gånger 100 gånger 100 gram per kubikcentimeter. Och 100 gånger 100 gånger 100, det är just 1 miljon, så det här är helt och hållet ekvivalent med 1 gram per kubikcentimeter. Så att det betyder precis samma sak om jag säger att ett ämne har densiteten 1 gram per kubikcentimeter. Det är lika mycket som 1 kilo per kubikdecimeter, som är lika mycket som 1000 kilo per kubikmeter. Och ofta i formelsamlingen så står det uttryckt i antal 1000 kilo per kubikmeter, så att vi kan lätt omvandla det till beroende på vilket volymsmått som vi har, därför att en kubikmeter är en oerhört stor enhet. Vi tar ett exempel. Jag har en ekstock som har massan 87 kilo och volymen är satt till 0,12 kubikmeter. Och då vill jag reda på densiteten för den där. Och nu tycker jag du ska pausa och räkna ut det själv, så ser vi om du har fått grepp på det. Hej och välkommen tillbaka. Vi jobbar utifrån att vi vet att densitet är massa per volymsenhet. I det här fallet så var ju då massan 87 kilo och volymen 0,12. Slår vi det där så inser vi att ekstocken kommer att ha densiteten 725 kilo per kubikmeter. Det vill säga att om jag skulle ta den här ekstocken och lägga den på vatten, som då har en högre densitet, så skulle den flyta. Ett exempel till. Och då går vi tillbaka till det här med SI-enheterna. De 7 stycken grundenheterna som egentligen betyder olika saker från början, så är det bara det här kilot som är kvar som en kiloprototyp. Så 1 kilo, det är en cylinder med en metallblandning utav platina och iridium, som har de här måtten att höjden är lika stor som diametern, som är 39,17
millimeter. Det är storleken på den här kilot, grundkilot. Och då har vi ju koll här på att vi ska räkna ut hur stor densiteten är på den här kiloklumpen. Gör det själv. Och hej och välkommen. Då är det ju, vet vi om att densitet, det är ju precis samma sak som massa per volym. Och massan, ja den är ju just vad den är, massan. Och volymen på en cylinder, det är basen gånger höjden eftersom den är jämntjock. Och det är då pi r kvadrat h. Då får vi volymen. Nu är det dags för oss att bestämma i vilken längdenhet vi ska ta det här. I vilken del, om vi ska ta det i kilo per kubikmeter, i kilo per kubikdecimeter eller i gram per kubikcentimeter. Och det är ju lika lätt, kilot är lätt att omvandla och den där är väl lättast att omvandla till centimeter. Så att om vi gör det så får vi att vi skriver att höjden är i sådana fall 3,917 centimeter och radien är då hälften utav det, det vill säga 1,9585 centimeter. Så nu kan vi räkna ut det här därför att densiteten är då massan 1000 gram dividerat på volymen som är pi gånger radien i kvadrat 1,9585 i kvadrat multiplicerat med höjden 3,917. Och slår vi det där i ett enda steg så kommer det bli, som sagt, glöm inte parenteserna kring nämnaren, så kommer densiteten att beskrivas som 21,19 gram per kubikcentimeter. Eller om jag så vill 21,19 kilogram per liter eller kubikdecimeter eller 21 190 kilo per kubikmeter. 3 stycken helt ekvivalenta mått. Tack så länge.